Du lyssnar till Radio Adventkyrkans barnprogram. Idag fortsätter berättelserna från Mina vänner i Bibeln. Samuel, den lilla prästen. För mycket länge sedan kom en liten pojke till templet för att bo hos prästen Eli. Pojken hette Samuel. Eli tog Samuels hand och gick runt med honom i templet. Samuel såg elden som brann på altaret, tygväggen och det glänsande karp med vatten i. Han hörde hur prästerna blåste trumpeterna och såg människor komma in i templet för att be. De små klockorna på Elis kläder pinglade svagt medan han och Samuel gick omkring tillsammans. Eli och Samuel stannade vid ingången till templet. Där inne fanns ett bord, ett altare och en ljusstake med 7 oljelampor. Allt sammans var gjort av guld. Eli gick in i templet för att bränna rökelse på altaret och be till Gud. Samuel hoppades att Gud en dag skulle välja honom till att också bli präst som Eli. Då skulle han få leda gudstjänsterna i templet. Samuel hjälpte Eli med arbetet i templet. Varje morgon steg han upp tidigt för att dra undan draperierna som användes till dörr. De var vävda av rött, blått och vitt garn. Hela dagarna hade Samuel mycket att göra. Han hämtade ved till elden, fyllde det gyllene karet med vatten och dammade guldföremålen. Samuel brukade också hjälpa Eli att hälla olja i ljusstakens 7 lampor. De måste brinna både dag och natt. Oljan fick lamporna att brinna med en klar, gul låga. När det började bli mörkt stängde Samuel templets dörrar och sedan var det dags för den roligaste stunden på hela dagen. Eli skulle läsa för honom. Samuel hämtade sin älsklingsbok och satte sig på en pall bredvid Eli. Boken hade inga sidor som man kunde vända. Istället var den ett långt ark som hade rullats ihop till något som kallas en bokrulle. Eli rullade ut bokrullen och läste för honom om Josef, Mose och Gud. Och tiden gick alldeles för fort och snart var det dags för Samuel att lägga sig. Samuel sa godnatt till Eli. Han rullade ut sin säng på golvet, bad sin aftonbön och la sig ner för att sova. Eli sov i rummet intill. Om han behövde något under natten brukade han ropa på Samuel. En natt när Samuel sov hörde han plötsligt någon som ropade på honom. Samuel, sa rösten. Samuel steg upp och gick in till Eli. Här är jag, för du ropade ju på mig, sa han till Eli. Jag har inte ropat på dig, sa Eli. Gå tillbaka och lägg dig. Innan Samuel hade somnat hörde han rösten igen. Samuel! Samuel skyndade sig upp och sprang in till Eli. Här är jag, för du ropar ju på mig. Jag har inte ropat på dig, svarade Eli. Gå tillbaka och lägg dig. Samuel gick långsamt tillbaka till sin säng. Han var säker på att någon hade ropat på honom. Nästan innan Samuel hade hunnit lägga sig hörde han rösten igen. Samuel! Han sprang genast in till Eli. Här är jag, för du ropade ju verkligen på mig. Då förstod Eli att det måste vara Gud som talade till Samuel. Gå och lägg dig, sa han till Samuel. Om han ropar på dig igen ska du säga, tala Herre, din tjänare hör. Samuel gick och la sig, men nu somnade han inte. Han låg vaken och lyssnade. Och plötsligt hörde han rösten igen. Samuel, Samuel. Samuel satte sig spänt upp. Tala, din tjänare hör, viskade han.
Gud hörde Samuels viskning och han talade om många saker för honom. Han talade om att han hade valt Samuel till att bli präst. Det gjorde Samuel glad, för nu var han inte bara en liten pojke som hette Samuel. Han var Samuel, den lilla prästen. David, den yngsta brodern. 8 bröder i en rad. Den yngsta av dem, som står borta vid grinden, heter David. David och hans bröder bodde på en landgård som låg alldeles intill en stad. David var herde och han tog hand om sin fars får. En dag kom profeten Samuel till staden och inbjöd alla som bodde där till en fest. Davids far och bröder skulle gå på festen. Men bröderna sa till David att han inte fick komma med. Du är för ung att få följa med. Du får stanna hemma och ta hand om fåren. David tog sin harpa under armen och stack sin slunga i bältet. Han öppnade grinden till follan och släppte ut fåren. Kom, kom, ropade han. Fåren följde honom längs stigen och ett par av lammen gick bredvid honom. David ledde fåren till en grön äng. Medan de äldre fåren åt sprang lammen omkring på ängen och lekte med varandra. David spelade på sin harpa medan han vaktade fåren. Efter en stund började ett av lammen vandra iväg bort från de andra fåren upp på bergssidan. David la ifrån sig harpan och sprang efter lammet. När han hade fångat det ledde han det tillbaka till flocken. Sen fick David syn på ett giftigt ogräs. Han drog upp det med roten och kastade bort det. En schakal kom smygande bakom en sten. Men när David stampade med foten sprang den sin väg. David tog slungan från bältet. Det var en lång läderslunga som hans far hade gjort åt honom. Han la en jämn sten i slungan och såg sig om efter något som han kunde kasta på. Skulle han försöka träffa den där röda stenen som låg en bit bort? David svängde slungan varv på varv ovanför sitt huvud. Svisch for stenen iväg. Krasch lät det när den träffade den röda stenen. David la en annan sten i slungan. Nu skulle han försöka träffa hålet i trädet. Återigen svängde han slungan ovanför huvudet och så lät han stenen flyga iväg. Den for rakt in i hålet. Sedan hörde David plötsligt ett nytt ljud. Det var inte ett mjukt dunsande ljud som när en kanin springer genom gräset. Det var inte heller ett trummande, ihåligt ljud som när en hackspett hackar på ett träd. Det var ett morrande, snörvlande ljud som tycktes komma från ett stort djur. Det var en... En björn! En hungrig och ilsken brunbjörn! Och den smög sig närmare och närmare lammen som lekte på ängen. Björnen kröp ihop bakom en buske för att fånga något av lammen som sprang förbi. David la blixtsnabbt en sten i slungan. Han sprang mot björnen medan han svängde slungan ovanför huvudet. Stenen flög iväg och träffade björnen som föll ihop död. David lyfte upp ett av de rädda små lammen och bar det tillbaka till de andra fåren. De andra lammen höll sig alldeles intill honom. Kom, kom, ropade David. Och sedan ledde han alla fåren till en plats där de kunde vara trygga. Medan de vuxna fåren betade av gräset i det nya området lekte lammen igen. Och David spelade på sin harpa. Medan David vaktade fåren förberedde profeten Samuel festen. Davids far och bröder hade kommit för att vara med på den. Men just när alla skulle sätta sig ner och äta sa Samuel något till Davids far.
Låt dina söner komma hit till mig, en efter en, sa han. Idag ska Gud välja en av dem för en alldeles särskild uppgift. Davids äldsta bror kom fram till profeten. Nej, det är inte han, sa Samuel. Hans näst äldsta bror kom fram, men Samuel skakade på huvudet. Nej, det är inte han heller, sa han. Så kom nästa bror fram, men Samuel skakade återigen på huvudet. En efter en kom Davids bröder fram till Samuel, men varje gång sa han: Nej, det är inte han. Till slut hade han fått träffa dem alla. Har du inga fler pojkar? Frågade han Davids far. Bara den yngsta, svarade han. Och han vaktar just nu fåren. Hämta hit honom, sa Samuel. David kom springande med harpan under armen och slungan i bältet. Hans kinder var röda och håret fladdrade i vinden. Kom hit och hälsa på profeten, David, sa hans far. David gick fram till Samuel. Det är han, sa Samuel. Den här pojken har Gud valt. Sedan hällde han olja på Davids huvud för att visa att Gud hade valt honom. Nu ska vi sätta oss och äta, sa Samuel. Någon hämtade en stol åt David och han satt tillsammans med sin far och sina bröder. Varför hade Gud valt David? Vad skulle han göra? Det var en hemlighet och varken David, hans far eller hans bröder visste. Det var bara Samuel som visste att en dag skulle David bli kung. Han hade varit en mycket bra herde och han skulle bli en lika bra kung. Och där slutar berättelsen för idag. Missa inte den spännande fortsättningen nästa vecka, samma tid. Hej då!